Vi är kooperativet Levande Video. Och vi jobbar med att göra livesänd video på nätet allra mest. Det är vår nisch och sen så gör vi andra typer av videoproduktion också. Det här kooperativet, det kommer ju från ett aktiebolag som Nils hade tidigare. Och vi var ett par personer som hade jobbat runt Nils och varit med och hjälpt honom när han gjorde större produktioner än han kunde klara själv. Vi kom tillsammans fram till att det vore gött att kunna utveckla företaget och få vara med och göra ännu mer. För mig så upplever jag en mycket större frihet. Det kan kanske verka paradoxalt, men som kooperativ så upplever jag en mycket större frihet än när jag ägde företaget på egen hand. Därför att som arbetsgivare och chef då, som jag var över mitt AB, så kan inte jag säga så här: titta, här har vi Hemlösas internationella melodifestival. Det är världens bästa grej. De har inga pengar, men det vore ju så bra ifall vi kunde göra en livesändning för dem. Kan inte du jobba gratis för mig? Det går inte att säga så som arbetsgivare. Men när vi är tillsammans, ett kooperativ, så kan vi säga: det här verkar ju jättebra, ska vi göra det tillsammans? Och så kommer vi överens om att vi gör den här grejen pro bono, och vi gör det utan lön för att vi tycker att det här är skitbra. Som kooperativ har vi enormt mycket större resurser, och inte bara det att vi har mer prylar att leka med, utan vi är fem personer och jag är inte ensam som ska försöka styra upp allting. Vi har ju på ett sätt olika roller i företaget. Vi har vissa personer som är mer producenter, andra som är bättre på att liksom redigera eller hålla koll på bokföringen och så. Men egentligen så kan vi ta alla svåra roller. Och vi har också tillsammans, alla vi fem, ett jättestort kontaktnät med fotografer och redigerare och folk som är duktiga, som vi kan ta in hjälp av om vi behöver det.